Det är just nu ett hållbarhetsprojekt, treårigt, där vi ska arbeta med barn och ungdomar i söderort i Stockholm. Vi ska jobba med att de ska utforska hållbarhetsfrågor. Utforska, det är betoning på det, inte att vi ska lära ut. För vi anser att vi inte i dagens läge vet vad hållbarhet är, utan att vi måste experimentera och söka oss fram till hållbarhet. Och vi kommer att årligen skapa en utställning och en hållbarhetsfest. Men det vi egentligen är väldigt intresserade av, det är processen. Och det är att barnen ska på riktigt tänka, tycka, drömma, visualisera och samarbeta fram lösningar. Nu befinner vi oss i Tippin, som vi använder oss av för våra rundor. När barnen pratar om hur dagen har varit och vad som har gått bra och vad som har gått mindre bra. Och Tippin används också för dagkolloverksamheten som vi har årligen. Och det är på plats i naturreservatetplatsen. Vi arbetar med ekologisk hållbarhet. Vi arbetar med ekonomisk hållbarhet och med social hållbarhet. Men om man förenklar det så jobbar vi med respekt för sig själv, respekt för andra och respekt för naturen. Just nu så har vi en biolog och en pedagog som arbetar med först och främst att få grupperna att fungera socialt. För vi måste ha en grupp som har ett enat vi för att kunna börja jobba överhuvudtaget. Sen är de ute här i flaten. Men de jobbar väldigt mycket med att förankra och få barnen att på riktigt förstå att de hör ihop med naturen. Och det är allt ifrån gamla vanliga traditionella sopsortering och så vidare. Men också skapande verksamhet. Så vi tar in konstnärer, vi tar in musiker, vi tar in olika personer som får dem att ta det ett steg längre. Så vad det handlar om, vad vi märker, för det här är en pedagogik som vi kommer jobba med de närmaste tre åren till att börja med, det är att få barn som inte vistas i naturen vanligtvis att känna sig bekväma och trygga och glada i naturen. Och det är en ganska stor utmaning. Förra året på dagkollot, då hade vi några afghanska flickor som inte ville sitta på gräset. Man sitter inte på gräset. Nu är de med i våran söndagsgrupp. De sitter på gräset. De gör mer än det. Då är vi verkligen ute i skogen. Men just det här att hur får vi ut dem då? Hur gör vi det? Och där tycker jag att våran pedagog Nicole och biologen Lisa är fantastiska. För de leker dem ut. Det handlar om att leka dem ut. Steg för steg ut i naturen och in i hållbarhetsfrågor. Genom övningar, genom dramaövningar, genom, häromdagen hade de någon talkshow om hållbarhetsfrågor och värdeövningar. Men att leka dem ut i naturen tills man plötsligt är där. Vi får allt ifrån diskussioner om varför vi inte respekterar varandra. Det finns en tendens till att barnen vill ta fram en slags hopplös inställning till att det är kört, jorden är på väg att gå kaputt, klimatförändringarna sker, det finns ingenting vi kan göra eller förändra. Så det kan ju tas upp, och där är det väldigt viktigt för oss att bemöta problemen lite grann, men att fokusera väldigt mycket på att få in dem på lösningar och tänka på lösningar. När det var biomimikvecka till exempel, då utforskade vi biomimik med 33 elever i 13-15 års åldern.
Då kom det upp frågor som att många visste för det första inte om biomimik. De visste inte om hur det kunde användas. Men också att de började tänka till på hur mycket naturen verkligen betyder. Och hur mycket vi behöver naturen. Hur sammankopplade vi är. Det handlar ju om att hitta en väldigt fin balans. Vi vill inte att barnen kommer hem skuld- och skambelastade. Och att de kommer i konflikt med sina föräldrar. På så sätt att de kommer hem och så säger de så här, vi ska bara köpa ekologiska produkter. Och så säger mamman och pappan, ja men vi har inte råd till det. Och så utbryter en konflikt i familjen. Och så får barnen på något sätt värja sig. Och så antingen blir de arga på miljöverkstaden, vilket är lätt. Eller så kommer de i konflikt med sina föräldrar. Så för oss handlar det väldigt mycket om att erbjuda ett smörgåsbord av alternativ. Att inte använda sig av pekpinnar. Inte säga det här är rätt, det här är fel. Utan att låta dem utforska och tänka till själva. Och sen när de kommer hem till sina föräldrar och de kan visa upp det här har jag skapat eller det här förstår jag eller så här har jag tänkt eller visste du mamma att det är så här ekologisk mjölk produceras och så vidare. Så är det på en lättare nivå av samförstånd. Och då ser vi också en förändring i föräldrarnas respons till miljöverkstaden. Att de barn som är med i miljöverkstaden ska få inreda miljöverkstaden och på så sätt utforska hållbarhet. Både genom design såklart, men också hur är produkter framtagna? Hur har de människor som har tagit fram de här produkterna blivit behandlade? Och också sådana saker som giftfria miljöer. Så de får utforska hållbarhet genom väldigt praktiska erfarenheter. Så vi har fått pengar från stiftelsen för inredningen. Och sen också för kläder. Desto högre upp i åldrarna så har de inte rätt kläder för att vara ute. Och att vara ute i naturen och ha fel skor, inte ha mössa, inte ha vantar, ha fel jacka eller inte jacka alls är ju en hemsk upplevelse. Så vad stiftelsen bidrar med också, det är kläder. Vi har fått ekonomi till att kunna införskaffa kläder för våra barn och för ledarna. Och de skolor som vi har pratat med och sagt att vi har det här tillgängligt och SOIS som är genomgångsbostäder för familjer som inte kommer ut på bostadsmarknaden, de har varit otroligt tacksamma att vi har den här uppsättningen med kläder. Så det är det. Vi skulle inte ha klarat just inredningen och kläder utan det här bidraget. Det är vi grymt tacksamma för. Jag drömde faktiskt om det här. Jag tror det var en månad sedan eller två månader sedan. Att jag hade sett en film. Så jag var lite inspirerad. Men det var någon slags plasmaliknande material som man sprutade ut. Och så läkte ett sår på en människokropp. Och jag tänkte så här, i drömmen så tänkte jag, men wow. Tänk om man kan få ut det på naturen också. Som bara läker. Det. Inte bara människokroppen liksom, utan man sprutar på ett träd som så bara läks ihop. Och någonstans så tror ju jag att den innovationen är oss människor som behövs. Att vi ger den där plasman, att vi kan påbörja en helande process gentemot oss själva och andra och naturen. Men det kräver ju en omställning och det kräver en djupliggande kärlek och respekt. Som vi har tillgång till, som vi är. Så någon slags plasmaliknande kärleksbalsam som helar allt. Det skulle vara nice.